Har du sett när Torsten Flink provar alkoholfri öl? Nej. Nej. Jag vill se det. Mm. Eller vill jag, jag se det? Det finns på YouTube. Ja, är Han säger typ Åh oh, fy fan. <laughs> på uh -huh. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av skräckpodden Varje timmen. Med mig Lars. Och med mig Thomas. Vad ska vi göra idag Thomas? Idag ska vi avsluta den här terminen med att prata om något av det somrigaste vi kan tänka oss. Nämligen hajen. Det är en favorit för dig. Det är en favorit för mig, absolut. Sedan hur länge som då? Sedan Så jag såg den första gången. Eh, någonstans tidigt 90-tal, gissningsvis. Mm. Mm. Det är en av de här filmerna som jag föreställer mig att jag tittade på hos grannen Anders Berglund. Jag mm. har ungefär samma minne av att ha sett Hajen där som det. Mm. Och eh, att de här filmupplevelserna föregicks av någon slags berättande om filmerna. Så mm. man visste vad man skulle se, att man visste hur äckligt man skulle tycka att det var. Mm. Och man bara satt och väntade och det är ännu räddare. Sådär. Men har jag fel ifall jag utgår ifrån att Hajen var en av de första filmerna som du såg. Där du liksom bottnade, no pun intended, i att det var lite lagom läskigt. Så kan det ha varit ja. Mm. Jag, för, så tror jag att min bild av Hajen var. Mm. Även om den här scenen med pojken som blir söndertrasad ihop med sin luftmadrass där i början. Mm. Det var ju gräsligt. Mm, ja, ja, ja. Men det var ändå hanterbart. Mm. Ja, min... Det var ju värre när Quint blev avbiten på mitten och sånt där som mm. vi pratade om. Det blir han ju inte riktigt men han blir uppkäkad. Det kan finnas en det... bra regi där i botten någonstans. Det gör det ju. Mm. Ja, men vi ska prata om hela franchisen idag. Ja och vi ska återigen sno och titta de snackars programformat. Att gå från det kallaste, mm. alltså det sämsta med den här franchisen. Upp till det allra varmaste, mm. alltså det bästa med franchisen. Ungefär som på en termometer. Även detta är ju säsongsenligt. Mm. Eftersom vi är stora entusiaster av att bada bara två. Mm. Och under titeln till det här avsnittet är Graden i baden. Mm. När läste du graden i baden senast? Jag har aldrig läst. Nej, JP's äh, lilla tabell ja, där ja, ja. för badskönas temperatur. Ja, det har jag nog läst. Ja, det var ett tag sedan. Mm. När Åsasjön var 24-25, mm. det var ju liksom en varningstriangel att hoppa absolut inte i. Liksom, under ytan med ansiktet. Sjuk här, som man. Mm, men det var ett annat lik där var en uppväxt va, som flöt upp. I Åsasjön vill jag minnas. Ja, kan det varit det? Var det Åsasjön? Jag vet att det är Lovsjön där mina föräldrar har sin sommarstuga. Mm. Där var det ju, de hittade Bobby, säkert mm. i ihjäl slagna pojken. Oh, fy. Mm. Sen kommer jag ihåg att det var någon som dog. Men då var det med att någon fick slaganfall. Ja, men det, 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 så här, det är väl inte helt ovanligt. Det, det finns ju ett uh, känt lik i varje sjö. Ja. Säkerligen. Mm. Men alldeles för sällan är det ju hajattacker då. Och... Var det i Jönköping som det faktiskt fanns sådana här spett under topptorn? Ja, ah, Vi vet ju inte det. Nej. Vi får skicka över den till Jack Werner om det verkligen har hänt. Ja. Nu, jag vill ju minnas att jag har läst nyheterna om att man har, Det är ingen som har Exakt. drabbats av det men att... att nu har man faktiskt hittat det. För någonstans så byggs de här myterna väl upp till att någon Gör tycker det. att det är en bra idé. Ja, fy. Det händer ju aldrig. Nu får jag liksom göra så att det händer. Mm. Men det är nästan en del av liksom en potentiell badfobi man har. Det är ju Verkligen. hajar och spett under ytan. på ja, den säger mörka jag, ju, att jag är mer rädd för spett under ytan. Hajar har aldrig varit speciellt rädd för. Ja, men när du hade sett hajen och, och liksom var ute på lite djupt vatten i havet. Den här, alltså inte är rädd för hajar, men den här... Mm. ...självförvållade paniken. Du var nog mer rädd för att bada i insjöar när jag hade sett Fredagen den trettonde första gången. Mm. Ja men den är ju jag är min rimligare. Ja, <laughs> ja visst, ja, men absolut. Ja. Mm. Hajen, man såg på något vis igenom skräckpropagandan ...genom som åttaåring. Inte mm. mm. jag. Nej, men kanske mer om det senare. Ja men vi får komma till det. Men alltså återigen då så. Är det med kärlek vi snor konceptet av tittarna och snackar? Mm. Jag hoppas att det funkar som positiv reklam för en fantastiska filmpodden som det faktiskt är. Ja, och jag måste säga att de där avsnitten där de går från det kallaste till det varmaste, det är ju mina favoritavsnitt. Vi har gjort samma sak med fredag 13 för två år sedan, mm. kanske ni minns? Ska vi förtydliga för alla som lyssnar att Hajen-franchisen som vi ser den består av en bok mm. och fyra filmer. Ja. Peter Benchleys Jazz kom 1974 och mm. blev en superbestseller. Mm. Det är lätt att glömma bort eftersom filmen från 1975 överskuggade till och med den succén. Mm. Sen har vi då Jazz 2, 1978. Jazz 3D, 1983. Mm. Och Jazz The Revenge, från 1987. Sen vet inte om det finns någon Tv-serien, det där dumt. Tv-spel du... ja, kanske. Ja, tv-spel. Serietidning. Jag vill spela tv det vill jag mm. äh, göra. Jag är säker på att det finns. Ja, men jag tror också Jag kan tänka mig det. Mm. Men det här är den franchisen som vi ser den och pratar om den idag. Ja. Ska du hoppa på det Det kallas det. Ja, hemskt gärna. Ja. Alltså, det är absolut minst smickrande med hela franchisen. Mm. Hajen. På engelska, Jaws. Då säger jag så här. Demoniseringen av ett i stort sett fredligt och människoskydd djur. Mm. Det där är en sak som, som slår mig varje gång jag tittar på den. Mm. Det är liksom den stora luckan i hela franchisen. Mm. Att, alltså det, är, det är nästan ett perfekt filmmonster. Men man ser ju inte på hajen på det sättet idag. Som man kanske tilläts göra då. Ja, det är någon sorts och, biologiskt övertramp. Ja. Som inte har täckning i verkligheten. Eventuellt. Alltså det finns ju många värre arter bara i hajsläktet. Mm. Men nu ska vi reda ut igen här? Ja. Eh, alltså Jaws, alla de filmerna handlar ju om vithajar. Mm. The Great White. Ja. Och det är väl kanske den hajen med sämst rykte. Oh. Och absolut mest oförtjänt dåligt rykte. Mm. I jämförelse med till exempel tigerhaj eller tjurhaj. Alltså den här typen av lite mindre aggressiva fiskar som ofta går i stim. Mm. De är ju mycket farligare att stöta ja. på. Och de, de, hajar äter ju i regel inte människor. De, de mm. naggar ju lite för att se vad det är för någonting. Mm. Om det är att de äta, men det tycker de inte oftast att det är. Mm. Nu vet inte jag så mycket om hajar. Men eh, det som är intressant tycker jag då som man kan fundera kring det är att det görs ju liksom årliga, nya hajskräckisar. Ja. Vad har vi? Jag kommer inte ihåg hur många meter down. Det är det nu meters down. Ja. Dykare som fastnar. Ja. Så var det någonting, jag kommer inte vad de heter. Men det Shallow Waters. Var... Shallow Waters, ja precis. Det var några år sedan. Och sen hade vi Meg. Ja. Förr, det Open Waters, tror jag de hette. Ja, just det. Ja, men, men den var ju ganska vettig. Mm. Ja, men, i... men då var det mer en sån här, de säger djuphavs och så blåhajer kanske. De här som går i stim. Ja. För det är ju något, eh, är det två stycken dykare och entusiaster som kapsejsar med en båt? Mm. Och så blir de liggande där i, i vågorna. Mm. Och så börjar de se fenor. Ja, och det där är bra, för det är det som är den stora skillnaden på de här modernare hajfilmerna generellt. Det är att det är människor som är fast i hajens element på ett eller annat sätt. Mm. Alltså dykarna som är på botten är samma sak. Det blir, nu ska jag inte säga trovärdigare, men det är kanske lättare att använda hajen som ett monster i den miljön. Mm. Vad kan du säga om The Meg från förra året? Ja, nej, inte så mycket. Nej. High Concept utsåg den till. Mm. Alltså High Concept. Mm. Men det är vad det Men det är ju en, det är liksom en blinkning tillbaka till den här hajen vi pratar om idag, tänker jag egentligen. Mm. Men hur är det med demoniseringen av den här relativt fredliga? Ja, men det var ovanligt idiotiskt. Det, var liksom, det är nästan värre i den filmen. Inte minst för att den är så pass modern. Men där stödjer jag mig ännu mer på den typen. Det, det blir nästan som något... Det blir inte ens en haj för det är så idiotiskt. Mm. Alltså jag tycker att när man gör en sån film så måste man ju ta lite i beaktande att den som tittar vet någonting om vithajar 2017. Mm, mm. The Meg. Den handlar väl om en sån här förhistorisk megalodon. Det stämmer. Alltså en, en 13 meter lång äldre släkting till hajen. Eller äh, så Precis. Fast li, ungefär likadan men tre gånger så stor. Mm. Som man typiskt inte vill, vill stöta på Nej. utanför Madagaskar. Nej, och exakt. Och det kan nog de väl friskriva sig lite då. att Det där är ju ett förhistoriskt monster. Mm. I, I likhet med Tyrannosaurus Rex eller vad som helst. Mm. De kan ju kanske bete sig lite mer nyckfullt då på film. T-Rexen är också dåligt rykte skulle säga. Den var dåligt ryckte. Tydligen så hade den en fjäder. Mm. Det känns lite så här. Mm. Så, som att man kan, det kan börja om på nytt med ja. det varumärket. Ja, verkligen. Mm. Kan vi som en ren faktorid lägga till att den gulliga flodhästen mm. är ju ansvarig för fler dödsfall per år än vithajen. Mm. Mycket farlig att stöta på i sitt element. Mm. Mm. Ser man en sån på savannen då behöver man nog sätta sig i jeepen och gasa. Ja. ja, och det där gäller ju många andra djur också som är mm. farligare än hajen. Mm. Men det du säger att vithajen har så dåligt rykte. Det har väl till stor del att göra med den här filmen. Visar mm. jag. Mm. Jag såg en dokumentär så här. Du vet, yrkesdokumentärer på tian för några år sedan. Mm. Då stötte jag på en sån gubbe som han var, alltså typ Quint i hajen. Mm. Han var sur på alla hajar. Mm. Alltså de måste dö, det är människans fiende. Men det gick inte att få något vettigt ur honom. På hans, alltså hur han kunde tänka så. Mm. Det lät som att de skulle upp på marken snart och ta över mm. människans domäner. Men eh, ja. Vi vet ju mycket lite om det här. Men vi kan ju ju ingen släkting som är- i, som faktiskt är marinbiolog. Ja. Och har ganska god insyn i det här med djur och natur till havs. Mm. Vi ringer Ola Oskarsson, ja, min svärfar. Ola Oskarsson. Ja, hej Ola. Det här är Lars Willfors, din svärson. Mm. <här> Vi sitter och snackar lite grann i varje timmen om hajens dåliga rykte och eventuella demonisering i inte minst den första filmen. Vad, vad tycker du om det här som äh, lite så här, havs och djur och natur, men Den är ju väldigt bra. Ja, men det är belagt. De det av de bättre djuren att, att demonisera det, Och Speciellt om man har sett hur de gör när de äter. Som mm. man har sett här i det vilda. Mm. Som har något sånt här matgalenskap. Så de är i landet. Det är, alltså det är inte konstigt att de har ett sådant rykte, även om det är säkert väldigt överdrivet. Mm. Vad har du för relation ja. till den första Hajen-filmen? Det var viktigt för jag, jag såg den i några formativa år. Jag var jag grymt imponerad. Och jag, jag gärna bli marinbiolog baserat på detta. Mm. Men samtidigt så tyckte jag Kapten Quint var en himla fräck kille. Så att det var ett svårt val mellan mjukisbiolog och hård irländsk sjökapten. Mm. Jag vet inte hur jag lyckats men jag, är ju, jag blev ju marinbiolog och jag står på en båt just nu. Så ja, du står på en båt just nu. Det är ju utmärkt innehåll Det är väldigt dålig mottagning. Ja, är det? Ja, men till och från. Jag står på en båt just nu, så ja. kommentaren att du måste ha en större båt betyder ju väldigt mycket för mig. Hur ser hajbeståndet ut så där du befinner dig just nu? Det är dåligt. Det finns, det finns um, pighaj och det finns rödspott i haj. De är ungefär en meter långa. Mm. Men jag har aldrig sett dem när jag har dykt eller så. De är, de är svåra att få syn på. Mm. Det är inget att vara rädd för om jag säger så. Nej. Jag har ju sett stora hajar i Maldiverna och Röda men jag har aldrig känt mig hotad. Nej. Jag har aldrig träffat på en vithaj, det har jag inte. Men jag har väldigt respekt för ett så stort djur som är så snabbt. Mm. En människa kan simma två km i timmen under vattnet och de kan simma 50. Mm. Bad news. Ja, det är bad news om du försöker simma från den. Ja. Vi ska stå i lite grann och snacka vidare om hajen. Men vi hörs väl senare i sommar. Ja, det är klart. Ja. Då får du... Båten är ju ändå ganska stor så jag tror du behöver inte oroa dig. Nej, Nej. <laughs> Nej men vi, vi hörs och syns. Det gör vi. Ja, hej. Det var ju intressant att höra en äkta marinbiolog ha åsikter om både filmen och djuret. Mm. Vi förskönade nästan hajen nu kände jag. Mm. Det var ändå, Nej, men där kan man vara lite på sin vakt och så vidare. Mm. Det är ju rimligt. Ja, mm. ja, men om man ska kontra den här demoniseringen med mm. någon slags politisk korrekthet så kan hajen bli världens gosigaste djur också. Det är kanske inte... Här det är, det. är nog helt fel, gissar liksom. jag. Mm. Då hoppar vi över på någonting som är nästan lika svalt. Mm. Det är ju kallt i vattnet mm. när vi är här. Mm. på de här Men det kommer en liten, lite, är inte somrig, men en vårlig mm. ström och bara dansar till på stortån. Mm, precis. Mm. Det, gör inte, det gör inte ont i vaden som har varit i Nej. riktigt. Men då lyfter vi in fyrans fullständigt hopplösa intrig. Alltså Hajen 4, The Revenge. Kan du dra den intrigen, bara helt kortfattat? Och kan du också dra intrigen i ettan, eftersom de hänger ihop hela ja, vägen? Ja, precis. Mm. Hajen eh, 1 handlar ju om eh, familjen Brody, som bor på ön Amity, som är ett turistparadis på sommaren. Mm. Som drabbas då av en hajattack. Och så konflikten då som uppstår mellan... Eh, vad man säga, makthavarna på ön och sen senare då i filmen Jakten på den här hajen. Mm. Och den här familjen får man ju följa genom alla filmer på ett eller annat sätt. Tvåan och tre kommer vi täppa in på sen under eh, samtalets gång här. Men nu ska vi prata lite om fyran då och den dåliga plotten där. Och då är det så att mamman i familjen i ettan och tvåan är numera änka. Och eh, har blivit lite knäpp. Och i början av den här filmen så dör hennes ena son. Och för att pussla ihop sitt liv så åker hon till sin då enda levande nära familj. I kan vi lägga till att han blir i princip av en haj? Det kan vi, det, det kan man... I kustmiljö. Ja, Det är på Amity. Han har ju tagit med ja. pappas jobb och ja, så det. Där, Så det finns en fin koppling där. Men hon åker till Bahamas och eh, sonen som jobbar som någon slags marinbiolog där. Mm. Det är mycket rimligt gjort. Mm. Och det är ju för att fly från de här minnena av allt det här hemska som händer på den här ön Amity då där hon har levt. Mm. Men hajen kommer ju i fatt. Några anmärkningar ja, det finns på här. intrigen du just refererade. Mm. Om man har utvecklat någon sorts hajfobi så ett undviker man kustmiljöer. Och två man undviker Karibien. Där det är välkänt det finns tigerhaj, mm. tjurhaj, vithaj och så vidare. Mm. Det är klarlagt. Ja, det tycker jag lite Om du är vithaj. Mm. Så ett. Följer du inte efter favoritoffer? Oftast inte, nej. Två. För att du fått smak för deras släktingar tidigare i livet. Mm. Eller att någon av dina släktingar har fått smak för. Så funkar det. Nej. <laughs> Tre. Inga hajar har det beteendet överhuvudtaget. Eftersom de med största sannolikhet inte har en aning om vad en människa är för något. Nej ditt plot. Ja, deluxe. Mm. Men 2,9 på IMDB som den har mm. är helt orimligt. Det är det verkligen. Mm. Jag, gick in och, jag såg den här filmen med den vetskapen att den hade 2,9. Mm. Visste du också det när du såg filmen? Mm. Eh, jag den tror den. att jag råkade sladdra in på IMDB i någon tråkig scen. Mm. Och satt, verkligen att det julkaffet i halsen. Mm. Nej, men för det gjorde att jag väntade på att den skulle bli så dålig så att det blev lite kul eller att det skulle vara något så här spektakulärt uselt. Mm. 2,9. Men det är det inte. Nej det är det absolut inte. Alltså var du ens sett som har fått 2,9? Nej men det är ju det jag Är men... det liksom eh, Krampus? Alltså de här totala biofilmerna? Nej, de ligger högre alltså. Ja. Alltså under 3. Det, är det, det att... finns nästan inte. Nej. Nej. Det är askonstigt. Manus här är ju inte något vidare. Och, och vi har just redogjort för en serie luckor. Mm, mm, I det. Mm. Å andra sidan så har det aldrig lönat sig att vara snobbig i den här genren. Alltså jag har jag, jag hackat i mig berättelser som har varit mycket dummare än den här. Vi hade ju ett Jallow-avsnitt åt From Beyond. Mm, Där var ju ja. allt dummare än det här. Ja, Nästa. och de har ju... Ja, ja, men, ja exakt. Det om, man, om man ser till grejerna. Ja, och, så, mm. och de är liksom enligt IMDB sjukt mycket bättre. Mm. Vi, eventuellt att vi är återigen lite sena på bollen här och låter oss uppröras av betygen på MDB eh, Det är ju ett mått man kan ha. Mm. För det säger väl, det säger någonting. Ja men alltså jag tror att vi ändå är... Alltså det är klart att man kan sitta och bli sur över det. Men jag tror att det, alltså, det mäter ju också, tänker jag. Eh, alltså det finns en kvantifierbar fördom här mm. mot uppföljare. Som Så... i vissa fall är befogad. Men som i andra fall bara är helt ute och cyklar. Alltså, så här dålig är inte den här filmen. Den har fint foto, bra mm. musik, ganska bra skådespelare, jättespektakulära mm. som liksom full fräs. Ingen håller tillbaka någonting. Nej. Eh, men jag tror att folk som har sett Hajen och tycker om den sen de var små, de börjar bestämmer sig för att, men, del fyra i den här franchisen, den sista filmen, mm. i Kistan, den är skit. Ja. Och det, det, det... det ser man på IMDB, och det har man mm. väl alla rätt att bli lite så här, mm. växer upp. Ja. Nej, men man föreställer sig att det är hängivna fans som blir så pass besvikna så att de blir aggressiva nästan och ger det så dåligt betyg. Mm. För det är ju inte, det är ingen rationell människa som har satt så låga betyg på den. Nej. Naja. Vi ser då... Tror att det finns rationella människor som är hängivna fans av high-end franchisen? Mm. Ah, lagom. Mm. Du nämnde skådespeleriet där och Michael Caine ser man ju faktiskt i en eh, roll där. Han är rejält slibbig i den här filmen. Ja. Någon sorts Men stabil. Mm. Alltså som skådespelare, alltså han, han fyller i skorna. Mm. Ja, det, det tycker jag verkligen. Jag, vet inte, jag, jag var inte helt vaken med det tidsperspektivet i den här filmen. Men om vi ska prata om luckor i manus. Så, alltså, hur lång tid går det från att pojken dör i början. Mm. Och mamman blir uppraggad av Michael Caine någonstans. I Karibien. Slutet av 2 På andra sidan jordklotet. Alltså, hur lång, snack, alltså... Snackar vi en vecka, ett år, tio år? En vecka. Mest en vecka. Ja. Det är helt otänkbart. Mm. Ja, men för jag, alltså jag, henne, fick... Hennes känslomässiga utveckling där. Mm. Jag fick den känsla nämligen för att det som också gör att den här filmen sticker lite grann. Det är att den utspelar sig kring jul. Mm. Och eh, sen sitter de ju och skålar på nyårsafton i Bahamas. Och, mm. och då är hon lite småkär. Och, och hennes största oro är. Va? Vill du kyssa mig? Har du fel på glasögonen eller? Mm. Det ja. ja, var också på tal om eh, regi och skådisar och sådär. Så är det ju Lorraine Gary som spelar mamman i ettan och tvåan som är med här också. Ja. Så hon är ju den som frekventerar de här filmerna mest. Mm. Eh, men, ja, hon är ju inte sylvass mm. ja, men, men Hon, kan, hon det, har varit med i ettan och tvåan. Det täcker upp för allt. Ja, och jag föreställer mig att det kan säga någonting om eh, regi och sådär. Mm. Alltså vem som mm. regisserar och vad, vad man får ut av en skådis. Just det. Men, kallt i vattnet, fyrans intrig är hopplös. Mm. Så är det bara. Mm. Vi går vidare med den tredje posten i manus. Mm. Ytterligare lite varmare. Jag vet inte om vi behöver säga det här varje gång, det är underförstått. Vi kan ju säga till sen när man faktiskt kan vara i en stund. Mm. Nu är det fortfarande lite för kallt. Mm. Snabbt i, snabbt upp. Mm. Jag säger de trevande 3D-defekterna <laughs> i Hajen 3D. Vi har till exempel en scen där hajen liksom buffar till rutan så att den spricker. Mm. Mm. Men det finns också de effekter som har mindre att göra i den här filmen. När jag tittade på den här filmen så försökte jag tänka att det såg lite bättre ut. För man hade väl på sig ett glasögon på videon eller någonting va? Mm. Alltså det, det ser ju verkligen för jävligt ut. Mm. Det är ju defekter snarare än effekter. Ja. Att det var kul. Men jag menar, då tänkte jag ändå att ja, men det här... Alltså får du en lite 3D-effekt så får du ju någonting av det hur det ser ut. Mm. Men eh, jag, jag vet inte hur det, hur det faktiskt såg ut när man hade glasögonen på sig inne på biografen. Nej. Naja. Alltså problemet med både den här filmen och Freden 13 del 3 som väl är det, det mest kända exemplet på sådana här 3D-80-talsskräck. Mm. Mm. Det är ju att det är så uppenbart när den där lilla 3D-effekten kommer. Mm. Så här, nu är det fem sekunder där ni bara på i de här larviga glasögonen. Men det tillför aldrig någonting. Och, och det, det går inte sömlöst ihop med det andra. Nej. På minsta vis. Nej. Är det här den typen av 3D där man hade ett grönt och ett blått? Alltså, ja, ja det tror jag. För den är ju gammal då. då. Ja, ja. Alltså... Jo, men det är, ju, det är ju verkligen förra generationens ja. 3D-effekter. Jag tror att det är samma teknik precis som på 50-talet. Alltså det har kommit med 30 års mellanrum. Mm. Och, och nu är vi framme med någonting som kanske är värt att försöka ja. göra lite bättre till nästa gång. Ja, Även om jag tycker att det, det fortfarande känns lite, lite larvigt. Vi ska säga det också att den här ledde ju rent ekonomiskt som mest vinstinbringande tredje filmen i en franchise väldigt länge. bra bit på 2000-talet. Intressant. Men ja, det vet man inte heller vad det säger. Och det kanske är i och med att första hajen var så himla stor hit att det mm. fanns publik kvar. Mm. Eh, det kanske vi kommer in på lite senare. Jag har nämligen en punkt där det är ytterligare lite varmare i vattnet. Ja. Som, som hör ihop med det här tycker jag. Okay. Ja. Och, mm. och det är just hur, hur icke hotfullt monstret känns i egentligen alla uppföljarna. Ja. Ja. För att när det ser ut och beter sig så fult. Mm. För det täpper nästan in på den här första. Det är ingen demonisering av, av hajen men när man inte kan relatera till det riktigt som en haj. Mm. I ettan funkar det fortfarande. Men som i trean till exempel när den simmar in i rutan. Den simmar ju inte. Den bara åker. Den och sen när den nuddar utan så stannar den. Mm. Den åker inte ens igenom rutan. Nej, men det... ja. Man fick jobb med den man hade. Ja. Det gick inte att skapa en effekt att den faktiskt tittar ut genom rutan. Nej. Det hade varit befängt. Verkligen. Men, och det sen är det ju fysiska effekter. Mm. Som man jobbar med. Och det är Men ja... Det får man ju eventuellt ge dem. Ja. Inte för att de hade mycket att välja på. men... Nej. Jag vet inte om alltså de här digitala hajarna framåt sent 90-tal. Vad det nu kan ha varit för gudsfetna filmer det fanns sådana. Nej, men om är det... det egentligen ser roligare ut. Nej, nej exakt. Nej, det är inte säkert. För det finns något fysiskt. De här, alltså, hajen är rätt så, alltså, ser ju bra ut i en närbild på, på ansiktet och ögat. Eller tänderna. Sådär. Där mm. kan ni se ganska bra ut. Och där blir det en fysisk närhet också. Mm. Som säkert inte finns i slutet av 90-talet. Nej, alltså jag tog ju en stillbild här med telefonen. När jag tittade på Hajen 4 om dagen och mm. nu på Instagram. Mm. Och den bilden, då, alltså när det hamnar liksom stilla så här. Ganska mm. alltså nära alltså någon blodig kropp och det där gapet och lilla svarta ögat. Mm. Då ser det ju jäkla ruskigt ut. Så. Mm. Men eh, själva rörelserna och, och just när hajen är i ett vidare perspektiv, mm. då funkar det inte riktigt. Nej, nej det här den åker liksom rakt upp och rakt ner i vattnet. Mm. Sen är det så fult ändå när det ska vara den här liksom, slasher point of view-grejen. Mm. Att kameran är precis ovanför vattenytan. Mm. Som att hajen har ett litet stetoskop som den kikar med. Mm. Det funkar inte heller alltid tror jag. Mm. Men jag, och sen är det ju en regifråga också tänker jag då att ettan är ju som sagt bra. Och de har, det är väl i princip samma docka de har jobbat med. Eller och de borde åtminstone ha utvecklat den här dockan så att säga. Mm. Den borde bli bättre. Och då föreställer jag mig att det är ett bevis eller ett kvitto på Steven Spielbergs regibrillians mm. Och att man klipper rent fysiskt som man gjorde på den här tiden. Med sax mer eller mindre, liksom filmrullar. Det gör, borde väl också göra att... Eller får jag för mig ibland att man inte orkar justera sådär millisekunder som kan vara så viktigt. för Det som man upplever i uppföljaren i alla fall det är att hajen hänger kvar för länge. Ja. Nu visar vi hajen. Oh, tar du bort en och en halv, två sekunder. Mm. och du får en halv sekund där så får du en effekt. Men det, det tycker jag man missar. Men det var, det, det, jag vet ju inte om det är så. Vad känner du? Mm, nej, jag tänker att det, det finns nog generellt någonting i den där. Tanken om att det var, det var lite långsammare klippning förr i tiden. Mm. Och man kanske inte pallade testade en femtonde gång. Ifall Nej. det blivit ganska dåligt. 14 lät man hellre det var. Å andra sidan, om vi säger en film som Psycho som vi gärna återkommer till. Mm. Alltså det, det, det finns inga fel på den klippningen. Nej. Det är ju perfekt. Och, och det var väl långt det som alltså, Hitchcock mer eller mindre snöt ut sig där när han läste en bra bok 1959. Mm. Då är det lite lite varmare vattnet nu. Kan man bada? Man kan eh, va, lite längre än sist. Eller liksom några sekunder till. Det, det, det kommer vara illtigt för allt. Ja, men det är fortfarande på den svala sidan så att säga. Yes. Och då vill jag lyfta det eventuellt idiotiska faktumet. Att man låter franchisen kretsa kring en familj. Mm. Snarare antagonisten. Så är det ju faktiskt. Lätt ja. att glömma. Ja. Hade familjen varit en bättre titel? Ja, men det kan man ju tänka sig nu då. Mm. Och jag tycker inte att det är en dålig idé i sig. Nej. Det gäller inte alltid. Men eh, i en skräckfilmserie... alltså du har ju ett häftigt monster. Mm. Och om man tittar vidare, alltså för 13 eller Elm Street och sådana filmer som man kan jämföra den här med tycker jag ändå. Mm. Och du har en plats, du har amity. du, alltså, du kan ju bara kretsa där kring egentligen. Mm. För att om du ska kretsa kring en... Det är med att du vill ha, har alltså. Ja, men det, det finns en koppling där. Mm. Tänk man bygga ett hus där. Vad var är kopplingen? Nej, det finns ingen. Det finns Nej, alltså, Nej, är Nej, det... Ja. Ja. Du sa egentligen, <laughs> ja, det finns ingen koppling där. <laughs> ja, faktiskt. Mm. Eh. Nej, men och, man kan ju låta en filmserie kretsa, kretsa kring en familj. Mm. Eh. Det behöver vi inte vara fel. Men den är inte intressant, familjen. Mm. Alltså den... Polismästaren Brody som vi får följer, ettan framförallt och tvåan. Är och... väl den som är lite, lite intressant. Mm. Men när han faller bort så har man, då skiter man ju allt som händer. Mm. Det är ett problem. Men nu har jag svårt att minnas här. Alltså Hajen 3 där, Jaws 3D. Vad är familjedimensionen där? Kan du bara påminna mig? Ja, det är ju sönerna man får följa då. Ja. Mm. Då är vi på det här nöjesfältet. Eh, och så är det ju, ja, det är söner, det, det, den är, det sticker ju lite sådär. Mm. Eh, det känns som att man är fyra nästan bortse från trean. Ja. Men, det, men det är ju brödna då, och då, deras erfarenhet med hajar och sådär. Som spelar in och, eller hajfobin och resten för vatten och sådär. Ja, just det. Ja, men det där ja, släktoket gör sig ändå på mig inte också. Ja, ja, det är det verkligen. Och, det är som att vi ska, och namnen stämmer och så vidare. Ja, och ja. vi ska köpa det därför. Och, och det gör man inte riktigt. Mm. Det hjälper ju inte. Det här släktmotivet, eller alltså familjedramat, mm. det bidrar också till en del alltså, märkliga manuspoänger. Mm. I fyran till exempel, när den här överlevande sonen då, han som inte blev uppe i början, mm. han utvecklar en typ av svartsjuka så här mot mammas nya kille, Michael Caine. Mm. Som man har lite svårt att relatera till. Liksom. Vad kommer den ifrån? Mm. Mm. Han <laughs> känns så barnslig det tycker jag. Ja, men hon, liksom, hon har nyss förlorat en son efter att hyfsat nyss förlorat sin man. Mm. Kan inte hon få en manlig vän på Bahamas? Nixpix. Nej, det, han ska ha henne för sig själv. Ja. Äntligen ensam med mamma. Mm. Det är <laughs> någonting i det manuset som inte det är... stämmer där på flera nivåer. Det är bara Michael Caine som kan komma emellan där. Mm. Jag vet inte vad Michael Caine var i sin karriär när han gjorde fyran. Men han är ju så pass bra och föreställer mig etablerad på den tiden. Så att jag fick känslan av att han skulle kliva in där nu och bli nya Brody. Alltså mammas nya man. Mm. Och så skulle det fortsätta därifrån. Mm. Men det, det gick ju inte. Det står här vårt manus. Jämför med senare slasher-franchiser. Jag kommer inte ihåg vad vi menar med den anteckningen. Nej, jag, jag, inte jag heller riktigt. Men jag... Alltså... Om vi tar till exempel Elm Street så har vi ju en antagonist mer i centrum. Vi har platsen yeah. mer i centrum. Yeah. Eh, likadant för den trettonde. Där har vi också platsen till en början i alla fall. Yeah. Och antagonisten får stå i centrum. Just det. Eh, och det är ju och, och, superrimligt när filmen heter Hajen. Ja. Eller Jazz då. Mm. Mm. Du nämnde i förbifarten att trean utspelar sig på ett nöjesfält. Just det. Och... Återigen då som av en ren händelse så blir det lite varmare i vattnet. Är det nu? Och vi ska faktiskt plumsa i här på SeaWorld Orlando. Mm. Där hajen tre utspelar sig. Mm. Och eh, jag skulle säga att alltså, nu är vi uppe på post 6 här av 15 va. Så det. Vi snart... Där måste vi vara tydliga som pedagoger. Eller precis. Ja. Att det är 15 poster. Det har vi inte sagt. Nej, ja, just det. Men det sa vi nu. Ja, men det var bra. Mm. Ja, men det det blir ett överraskningsmoment också. Ja, det gjorde vi rätt nästan ja. Ja, men Nu, nu börjar det bli så här lite grejer som man knappt kan avgöra fall det är till det sämre eller till det bättre. Nej. Men det här skulle jag säga att det, det här är strax under att, att vara någonting att jubla över. Mm. Det här är något lite dåligt. Alltså den här märkliga produktplaceringen av SeaWorld Orlando i Hajen jag. Mm. Det är typ en logisk skådeplats mm. för en film om hajar mm. eftersom det är en, ja, en sorts nöjesfält eller djurpark med vattendjur från havet. Å mm. andra sidan så är det inte jättebra reklam Nej, för den vi, typen av familjeunderhållning. Det är det som är det verkligt märkliga med det. <laughs> det, det, är ett produkt. det är så jäkla ja. konstigt. Mm. Alltså jag undrar, alltså, vilka betalar pengar här? Mm. Var, var det Sea World eller Orlando som Chippade in 50 miljoner för att få syna den här filmen. Mm. Eller var det liksom produktionsbolaget Universal som betalade Sea World 50 miljoner för att mm. <laughs> få smutsa ner ett varumärke för, för ja, resten av 80-talet. Ja. Nystar man en, i de där förhållanden så kanske man blir mörkrädd. Mm. Det, det kan vara <laughs> så att det är samma ja. företag i den och Ja, antingen det eller så säger det någonting om vilken player ändå, hela Hajen-franchisen faktiskt var. då. Ja. Att Ja, men vi vill göra, utspelas där. Ja men vad som helst. Mm. Alla kommer, mm. höra vårt namn. Ja men, det... men alltså, det är svårt att föreställa sig idag vilken alltså, enorm succé mm. den här första hajen var. Och romanen. Och den andra filmen. Mm. Och trean. Ja. Faktiskt då. Nej jag menar om, om vi talar om ja. produktionsvålden inför trean. Ja just det. Ja, just det. Så, så jag vet inte vad man ska jämföra med här idag. Sagan om ingen nivå typ. Mm. Alla helt okritiska. Och bara, Det här är bäst vi har sett. Ja, jag tänker också på här superhjältefilmerna... Mm, just som man håller på i, i oändlighet. Jag vill också säga att den här skådeplatsen finns en viss logik i. Och jag blev lite hoppfull i att man försökte plocka in den här alltså, familjemyset som är ettan framförallt. Mm. Men även finns det tvåan. Mm. Alltså Sommargäster som är glada. Och, och den här avgränsade platsen som man gärna vill ha i en skräckfilm också. Mm. Havet är lite för stort. Men här har vi. Begränsat vatten med lyckliga sommarbarnfamiljer. Mm. Där, det, så det finns en viss logik där. Mm. Därför är det inte det här så jävla kallt i vattnet när vi pratar om den. Nej, det, det börjar bli lite så här. Mm. Man får nästan lust att hoppa i. Mm. Mm. Nu vill jag lyfta in boken och första filmen. Framförallt 17-procentiga The Wire-halt. Mm. Och då använder jag den här tv-serien The Wire. För att belysa min förståelse för hur eh, makt påverkas av eh, olika omständigheter och sådär. Mm. Mycket otydligt det här. Ja. Men den här konflikten som finns i Hajen där borgmästaren vill tysta ner. Det finns affärsmän och sådär i boken som vill tysta ner skandalen. Medan mm. den där polisen eh, måste skydda medborgarna och hur det påverkar ekonomin. och mm. Ett visst mått av korruption som kan uppstå. Just det. Det, det var, var ha upplevelse för mig när jag såg The Wire. Den här ja. amerikanska HBO-serien. Som är väldigt bra. Och det finns en sån halt. Framförallt i boken. Mm. Men även inlyft i eh, första filmen. Alltså inslag av någon sorts ekonomisk thriller. Mm. Mm. Som är lätt att glömma bort i det här. Mm. monsterfilms Monsterfilmsjublet. Ja. Och det ger en dimension till av sådär, social realism. I, mm. som, jag, som jag tycker om. ja när jag läste boken, för det har vi gjort här nu inför det här avsnittet också. Mm. Och det jag tänkte på, det var att den hade ett ganska sådär rått och vuxet tilltal. Mm. Som är lite bortskrubbat i. Verkligen. Samtliga delar mm. i filmserien då. Det är lite mer som sprit och timmar och nakenbad och så vidare. Och otrohet och ja. sådär. Ja, sådär halvchaskiga karaktärer. Mm. De känns väldigt 70-taliga. Mm. John Williams musik passar ju inte till boken. Nej, gör det gör den inte. Det funkar inte alls. Nej. För det här barnsligt glättiga lyckliga Diset finns inte riktigt med i boken. Nej. Ja, man skulle hellre ha någon sån här... Alltså de här psykrockinslagen i olika jallo filmer Ja. Någon sådär, lite rökig Kanske någon klarinett som någon inte orkat sämre. Eh, passar bättre då för den. Mm. Eh, alltså det, det skrevs ju kopiösa mängder spekulativa thrillers mm. på 70-80-talet. Framförallt 70-talet. Mm. Det var någon, alltså, den snaskiga populärlitteraturens guldålder. Mm. Och, och Peter Benchleys eh, Jaws då. Den passar ju in där. Mm. Så jag vet inte vad du säger om boken. Den, den är en extremt pratig, eller? Den är definitivt replikdriven. Mm. Ja. Men jag har sett värre. Alltså det är inte så att... Eh, alltså en illa skrivna böcker av den här typen, där innehåller inte repliken som för det hela framåt. Det gör det, det är faktiskt här. Mm, det är så bra fart. Det... Pratig? Ja, vänta. vet inte. Kanske att jag brukar föredra böcker där folk pratar mindre. Och mm. tänker lite mer. Mm. Ja, men jag tänkte också egentligen, det var ingen, jag laddade inte upp det egentligen. Utan jag tänkte mer att det har förts över till filmen också. För det pratar om det naturliga skådespeleriet i 70-talet. Och mm. det känns också så här pratigt. Och folk pratar mm. i munnen på varandra. Jag kan inte nästan det. föreställa mig att det är folk som skådespelar. Utan jag bara ser det. Men den känslan fick jag faktiskt i boken också. Okay. Så jag, men, jag tyckte det var lite kul bara att det, det tuggas på. Mm. Alltså det låter som att du tycker att det fanns någon sorts övertygande realism i hur folk betedde sig. Mm, mm. Men det kan man tänka sig. Ja. Mm. Men, och, och att det var lyft till filmen. För Jag tycker det är också jätteintressant när man läser en sån här bok och sen eh, vad som är lyft in i filmen. Mm. För det, och här har det att göra med att saker och ting är bortskalade. Mm. Alltså hajjakten börjar ju på sidan 200. Mm. Och innan det så är det eh, liksom sociala krångligheter mer eller mindre. Ja, just det. Vilket funkar, tänker jag. Nu blir inte den lika bra som man föreställer sig när man har sett hajen. Mm. Filmen. Man får ut någonting annat av boken, mm, så att säga. Mm, men annars är det väl en ganska bra bok. Så ja, framförallt så tror jag att den, alltså den måste kommit helt rätt. Den mm. måste ha haft någon sån här mm. fräschör, ungefär som filmen hade. Mm. Alltså en, en bok som passar så här bra att läsa på stranden i, i juli. Mm. Ja, det har vi inte satt på maken till. Nej, nej just det. Folk blir helt tokiga. Mm. Jag lyssnar faktiskt på ett radioprogram med Peter Benchley. Som mm. ligger på alltså den här iPhone-appen Podcaster. Mm. Den som är intresserad. Man söker på Jaws eller Peter Benchley eller vad jag sökte på. Så hittar man den där. Det är en kvart långt och, och han får svara på frågor om eh, hajar och så vidare. Mm. Han får verkligen den här expertrollen. Mm. Mm. Och liksom spekulerar i ja, att det kan finnas... Den här megalodon, det är stora delar av havsippen som inte är utforskade och, och så vitt jag förstår så kan den alltså finnas fortfarande. Mm. Och, och det är såklart hela fantasier. Men mm. <laughs> sen är det väl folk som ringer in då uh -huh. under hemmets gång och ställer frågor. Och så här, ja, men vi såg till Jamaica i sommar och våra släktingar säger att det är ingen fara men lokalbefolkningen de, de säger att så här, men här finns faktiskt haj. Bara, vad säger du? Vågar vi åka? <laughs> Men är det här nutid alltså? Nej, nej, för fan. Nej, det är från 74. Ja, det är ja, Okej, eh, ja. Filmen finns inte ännu. Nej, nej, det nej. är superintressant. Ja, ja. Liksom eh, kulturhistoriskt dokument. Ja. Nej. För hajen liksom, haj figurerar ju ganska perifert i boken då Tänkte jag. Ja. Och den Smakfullt och sådär. Och jag skulle inte säga att han inte vet vad han snackar om. För han har ju tagit reda på lite grejer. Känner man ju också. Men det är ju inte mycket. Det är inte mycket hajsnack. Jag tänkte Nej. att du, du har tagit upp den här björnen på stranden. Ja. Det är det frågan om här. Ja. Det finns ett yttre hot mot de här människorna som vi pratar om här. På ett eller annat sätt. Och därför blir den här ekonomiska thrillern. Ja. Eh, överhuvudtaget barebell att läsa. Mm, Annars mm. hade man inte orkat bli det mm. överhuvudtaget. Nej, men den har en viss relevans och är också kopplad till den här hajen. Ja, ta bort hajen så sitter du där med en John Grisham-roman på 780 sidor. Mm. Vill du inte läsa? Nej. Nej. Och där når vi då avsnittets nollpunkt. Mm, okay. Nu är det varken varmt eller kallt. Alltså hur varmt är det i sjön när det varken är varmt eller kallt man bara på sommaren? Vad ligger din så här gräns för att nu kan jag rekommendera folk att hoppa i? Ja, men det är 18. 18? Mm. Mm. Vi ja. säger att det är 18 grader. Nu, nu är det varken varmt eller kallt i de här vattnen. Mm. Så vi tar en liten kopp kaffe det och sen är. se var någonstans de bra sakerna börjar. i ja, men det den blir här franchise, Och så bara jobba oss uppåt mot vi, ja. stekhet heterna Tycker ni att vi har varit lite gnälliga hittills så kommer det bli ändring på det alldeles strax. Ja, men. Det vi är älskar ju hajen. Mm, ja ja. Mm. Älskar hajar. Vi har nått det här avsnittets nollpunkt. Alltså någonting som vi inte riktigt kan avgöra ifall det är en svaghet eller en styrka med det vi talar om. Alltså Hajen-franchisen. Thomas föreslog att det är runt 18 grader. När man kan hoppa i och tycka att det är helt okej. Okay. Det är där vi är nu. Ja, en parameter som vi inte kan få in här. Det är ju att det har att göra med hur vädret är. Ovanför vattnet också. Just det. det är väldigt varmt ute. Men det känns mm. svårt att få alltså, in det på ett logiskt sätt. Det är extremt sätt. roligt att ha <laughs> något meteorologiskt i ja. här också. Mm. Men vi säger väl så här. Någonting som är plus minus noll med Hajen-franchisen. Det är kringverket. Världens första hajkoncept slash sommarblockbuster. Går det att tröttna på den här typen av storytelling? Jag tycker ja, men jag, det kan man. Mm. Tomma tycker nej det går inte att tröttna på det. Här. Det är fina grejer. Ja, men jag tror att du får förklara för mig lite vad du menar med den här typen av storytelling. När du blåste filmvetenskap. Mm. En av de sakerna som det tjatas så mycket om att du aldrig kommer glömma det. Mm. Det är att Hajen, världens första High Concept-film. Mm. Den spelade in enormt mycket pengar. Mm. Det var första gången man kunde tjäna jättemycket pengar på en sommarfilm. Mm. Sommarsäsongen var reserverad för. Skräp och liksom Andra restprodukter från De, de, de tunga biosäsongerna Höst runt jul mm. Sommar och något annat Till 1975 mm. Och sen började jag sommarfilmer Star Wars etc. Mm. Mm. Men vadå är du trött på Kringsnacket Alltså hajen står för sig men sen så att det ska snackas om att det var första blockbusterfilmen. filmen Ja men jag kan inte riktigt avgöra om det är någonting men är det Bra du... eller dåligt med den här franchisen Att den storyn finns och att man aldrig kommer undan den. Samma sätt som de som lyssnar nu, ni kommer inte heller undan där. här. Nej. Det här måste vi bara tjata ännu mm. mer om. I 18 grader vatten då. Mm. Jag, tycker att det är, jag tycker sånt är intressant, ja. Mm. Så jag är mer positiv. Jag tänker att på gott och ont och så ger ju hajen också modellen för vad som, hur du gör den. Mm. Då kallas det, som du var inne på, lite mer summer blockbuster. Men nu pratar man kanske mer om high concept. Men att de lyckades mer eller mindre, det, det blev aldrig någon slump, men att de prickade in alla de här parametrarna som behövs för att skapa en, mm. en hit. Mm. Och det, så där ser det ju ut idag fortfarande och det tycker jag ändå är intressant. Mm. En sak man gjorde här då var ju att man la hutlösa pengar på marknadsföring egentligen. Mm. Alltså du nådde ut i tv-apparaterna, du hade din trailer där. Mm. Och där var det sommartema på trailrarna. Mm. Och filmen handlade ju, ja, om liksom den här den här sommarkontexten ändå. Mm. Så du kunde relatera till strandlivet och sådär. Och sen släppte man den över hela landet på bio samtidigt. Så det var de här sakerna som gjorde att det blev en hit. Och sen var du inne på att man eh, mest gick på bio på höst och vinter och sådär. Och det var, hade ju att göra med air också. Så du mm. kunde gå in och njuta i biosalongen nu. Och så, där. Mm. så det känns som att det var massa saker som föll på plats. Och mm. så hade du liksom en... En blockbuster. Mm. Och sen så sa det också då att Star Wars tog över det där sen. Mm. Men då, sen dess vet man ju hur man gör. Mm. Och där pratar vi återigen om Avengers eller de här superhjältefilmerna eller mm. The Meg och sådär. Men du må ju inte piss när du hör talas om att Steven Spielberg ingick i ett gäng av orädda unga filmare i Hollywood. Nej. Och att det liksom blåste in salt i kamerorna för att de filmade på öppet vatten. Och du mår inte heller piss när du får veta att det var väldigt många som tvivlade på Steven Spielberg. Men att han aldrig gav sig. Var han hemma någon gång under inspelningen? Nej, han, var inte. Nej, Nej. Nej. Han, han sov på hotell. Och därmed basta. Men vi har ju sett Jewel också nu då. Mm. Och det här får man ju på sätt och vis bevis för. Spielbergs briljans. De som mm. inte ja, men det, det. Alltså, den, den är ju helt odiskutabel. Den mm. ja, de som inte fattar det då när han gör den här filmen får ju skilja sig själva. Mm. Men så jag, tycker att jag, jag vill inte att du ska dra kopplingar för mycket till den här svåra inspelningen. Som det var, sådär. Alltså, mm. Du kan ju inte, inte ta den i samma andetag som att folk dog under Poltergeist eller The Omen och sådana grejer. Det är inte samma för mig i alla fall. Nej. Men vad, vad, hur, vad menar du är skillnaden? Ja, men, nej men det här Alltså att det var svårt att spela in på vattnet med en stor eller mekanisk haj. Mm. Det är klart som fan det var det. Mm. Och det som... Men det är ändå storytelling kring en, en konstnärlig produkt som eh, man tänker skulle kunna stå på egna ben för att den är så jäkla bra som det är. Ja, absolut, absolut. 18 vatten mm. kan vi säga här då. Mm, det är varken ja. bra eller dåligt. Nej, nej men filmhistoriskt så tycker jag det är av visst intresse. Mm. Absolut, alltså jag, jag, jag är rädd för att du ska förringa det till en sån här. Skitsnack bara om... Ja, men det alltså, är det inte. För det, det, det är exakt. De, de har, jag tänker att de har ju gjort filmbranschen en tjänst genom att mm. göra den här filmen. Så här, Jaha, ja. så här bra kan vi göra det. Så här kan vi marknadsföra det. det här får vi ut av det. Och det är nog intressant i motsats till den så här kryssade historien mm. om poltergeist eller omen eller exorcist eller vad som helst. Här, det är farligt att göra bra film. Mm. Det är det inte. Men, men då är vi ändå överens om det. Mm. Ja, alltså, det, det är inga, inga oriktiga uppgifter här. Nej, det tror jag inte. Däremot så det kan jag bli lite matt av frekvensen på mm. informationen. Mm. Vad man säger. Mm. Har du sett dokumentären om Steven Spielberg som ligger på är det HBO just nu? Nej, då. Nej men den skulle kolla på. Mm. Den tyckte jag var väldigt härlig. Och Får vi lite kringsnack fysika. där då? Ja, det, det, den är helt och hållet uppbyggd på kringsnack. Kanske ja. därför jag känner mig trött bara av att, att, att tänka på Ja. Hans efternamn. Ja, men det, är, det är ungefär lika mycket snack om eh, Red Dementi Ryan eller ET. Eller... Mm. Så, intressant. Hajen har ju fått mest uppmärksamhet i, i det allmänna medvetandet. Om man ska tala om så här, produktionsförhållanden och vad mm. den betydde för ja. Cinema och så vidare. Ja, just det. <laughs> ja, man kan bli spufad för mindre. Ja, men det kan vi Jag gillar ju sånt. Det, det, är så ja. är det ju. Jag tycker att det är, Häftigt. Mm. Du, vi hoppar över till ännu varmare vatten nu. Det här kan man identifiera som någonting bra med den här franchisen. Mm. Varsågod. Jag har lyfta in tvåans överdådiga uppföljarkaraktär. Visar vi i del Så gör man en uppföljare. Så gör man. Ja. Mm. Vad är det man gör då? Man gör samma sak. Fast mm. mer. Mm. Av allt. Vi kan jämföra med. Ja. Bara för att illustrera. Terminator. Terminator 2. Mm. Samma sak. Mer. Spider-Man. Spider-Man 2. Exakt samma sak. Då är du inne för så du vet inte ens om att det finns nya Spider-Man. Men, nya men de sket men väl får Ja men, Nej, man men får jag för är för... det är säkert första mm. lyssnat som vet. Ja just det. Mm. Nej men de från 2000-2002 eller vad? Ja. ja. Predator. Mm. Predator 2. Inte mer fast fler. Ja. Och så Ett sätt att misslyckas med en uppföljare är också den rovdjuret som kom förra året. Mm. För det gör man inte samma sak fast mer utan. Någonting för annat. Eller något för annorlunda. Mm. Det sticker för mycket och då blir det ointressant. För då har vi inte med oss det som är det för detta. Mm. Och eh, sen eh, är ju eh, Roy Scheider som spelar den här polischefen. Lite motvilligt med i den här filmen tydligen. Okay. Han ville inte riktigt vara med men det var något kontraktskrångel som gjorde att han fick ställa upp mer eller mindre på den här. Mm. Det spelar inte så stor roll. Men eh, det är ju kul att eh, de skådisarna är med. Man känner igen sig. och... Den här trygghetskänslan som finns i ettan. Alltså att komma tillbaka till Amity och familjeförhållanden som man känner till. Och rädslan för hajen och sådär. Eh. Samma sak, bara mer. Ja, men det är det ju. Mm. Det är härligt när det händer. Ja. Kan man säga att här också finns en förstärkt slasherkvalitet Fast den begreppet slasher knappt fanns när filmen spelades in. Vi talar alltså om före halloween. Mm. Spelar minnen där. Ja. 77 år. Och ja, det är, för jag tycker, det är ju självklart den känslan man får. Det är alltså ett visst fokus på ett ungdomsgäng som ger sig ut med sina jollar, eller vad fan det de åker med för båtar. Mm. Ut och drabbas av den här hajen. Mm. Det är ju uh, slash raktigt. Mm. Men på tal om kringsnack som vi var inne på för ett tag här. Ja. Hur mycket har du på, för de här, som driver någon slags tes om att Hajen 1 är den första slashen och så Inte den första, det vet inte vad de säger, men att det är liksom slasher. Jag håller ju absolut inte med om det. Nej. Du har inget på det, eller? Nej men jag tänker alltså hajen slashar ju ingen. Ha, och det finns inget eh, ingen sexuell dimension i hajen. Nej. Om man nu inte är helt sjuk i huvudet. Mm. Men det är ju varken du eller jag. Så där missar man hajen är inte maskerad heller. Så, så vet inte, det är inte rör sig om någon typ av späckhuggare som har klätt ut sig i haj. Jag har, har inte sett några så här bakom kulisserna. Nej, det, det är exakt. Jag, jag håller med. Jag tycker man tar det lite mycket. Men jag, eventuellt att jag är lite påverkad av det där snacket. Att man har det, liksom det ligger lite nära till hands. Eller så är det bara att jag reagerar på den här tvåans ungdomsgäng så tydligt. Alltså att det blir en förhöjd slasher-kvalitet. Man skulle kunna säga så här snarare. Att slashern är en renodling av skräck-genrens mm. Och det är hajen också. Mm. Men det är inte hajen till en slasher. Nej. Det finns inte lika med tecken där. Så är det ju. Och sen är det ju det här som är så vanligt i slashen Att det är lite mer ungdomsperspektiv. Och mm. För det finns nästan inte med i ettan. Mm. Men på tal om high concept och blockbuster-tänk och sådär. Så lyfter man ju in den publiken då. Ja. Väldigt tydligt här med, med ungdomarna som ska ligga och utforska sin sexualitet. Mm. Ute på vattnet. Med eller utan haj? Mm. Ja, tvåan är bra. Mm. Så är det bara. Det ser ut som du börjar krypa upp lite grann här på kvicksilvret. Någon grad ytterligare. Ja. Ta den du. Ja. Eh, bokens mycket väl avvägda skildring av monstret Hajen säger jag då. Och, och det här är, det är också mycket väl avvägt i den första filmen. Mm. Men, men i boken så är det nästan lättare att identifiera det som det handlar om språk och ord. Alltså Hajen är ett perfekt rovdjur som bara är ren instinkt. Mm. 300 miljoner år gammal jaktfunktion. Mm. Superbanalt. Mm. Hur skildrar man det i en skräckberättelse utan att mystiken röjs? Mm. Alltså Hajen är banal, hajen också en, en, en awesome killer. Mm. Hur löser man det? Ja, men, för det står i boken är det ju lite, där är ju hajen då här, fokalisator. Mm. Alltså, vad, vad ska man säga, i, i... Inte från dess perspektiv men. Den, den, den är i fokus ja, i, i tredje person. Man får liksom följa hajen vad den gör så att säga. Mm. Under vattnet då. Och där drar jag. Eller sen där sitter jag lite på helspänn och tänker. Shit det här kan bli riktigt fult. Mm. Men det blir det aldrig. Mm. Sen är ju inte hajen så mycket i fokus heller. Som mm. vi sa tidigare. Att det är ju lite i början när man får mm. följa hajen. Och, och björnen på stranden. Ja precis. Ja. Men, ja. men att ändå är det intressant att den tar hajens som fokalisator. Mm. Och hur den känner vibrationer i vattnet och hur den taggar igång på det och mm. ruskar med huvudet för att slita sönder senor och så vidare. Mm. Det är ganska brutalt. Men som sagt, smakfullt i det att det inte är för mycket. Och sen så tycker jag att man lyckas ganska bra i boken också med att tillskriva hajen nästan alltså någon slags som att den har något fel på sig eventuellt. För så här beter sig inte hajar. Mm. Nej, men en liten så här grej i hjärnan kanske gör att den Bla bla bla. Mm. Alltså, vet, man, man gör det lite rimligt mm. i boken. Så det funkar. För att förstärka din poäng med att det är en avvägd skildring av ett monster. Just det. För det hade ju varit snubblande lätt här att, att hajen fick en orimlig grad av personlighet. Ja, exakt. Det, det kan ju inte en haj ha. Nej. Och, och alltså vi kan ju gå till en annan så här gammal amerikansk romanfavorit som var populär på sin tid, alltså Jack Londons eh, Skria från vildmarken, mm. Call of the Wild, mm. handlar ju om någon sorts eh, hund, ett hundspann. Och den har ju alldeles för mycket igenkännbara egenskaper och liksom. mm. sympatiska drag för att det ska mm. kännas realistiskt. Jag tror min syster sa att eh, såhär, när jag läste den boken då du blir en sån i hunden. Mm. Och så ska det inte kunna fungera. Nej, men Det är, det är det ju liksom, hunden det är fel på. Mm. Men det säger också någonting om människans relation till de olika djuren. Det kanske man kan säga, ja. Det finns någonting i en hund som gör... Eller, mm. det är du tillskriver en hund till exempel på daglig basis mm. stämmer antagligen inte heller. Det är inte helt säkert. <laughs> Nej, det är projicering på absolut högsta nivån mm. mm. vi, vi går vidare. Vi kan väl göra det. Mm. Är det en fullständig så att det har blivit lite lite varmare i vattnet. Nu börjar det bli riktigt skönt tycker jag. Ja. Kringestetiken. Precis allt i serien är snyggt på pappret. Även till exempel den svenska översättningen. Med inte just klassiskt smakfullt omslag av en viss Eino Tepponen. Är det den jag sitter med här? Nej, det där är ju det är direkt från uh, filmaffischen. Men, för är du... Det är inte så att boken såg ut så när den kom 74? Det vet jag inte. Så jag har fått för mig att den alltså det är För att förstärka den här poängen då. Alltså ja, det ja. var snyggt från början. Okay. Även bokmässigt. Alltså det du sitter med här nu. Ja. Det är ju delfin mm. Med den här bilden som bland annat Ghost har gjort en spoof på. Ja. Alltså, hajen kommer nerifrån. Den simmande människan i höjd med vattenytan och så vidare. Den, den, här, den, här, kan vi. ja, den här svenska mm. översättningen. Det är ju också någon eh, välskapt kvinna som simmar. Och så alltså kommer en haj underifrån. Mm. Fast den... Alltså själva motivet är ju snott. Mm. Men motivet är så pass förändrat att det snarare ser ut som en här... Italiensk glassreklam eller mm. eh, Det ligger på Instagram om man är så pass intresserad. Men det ser ju fruktansvärt bra ut. Det bara skriker ju läs mig. Men för att det är Motivet är snyggt? Alltså det... Eller vad är det som alltså gör det? Alltså det finns ju en så här 70-talsskönhet i det. Sån där design görs inte längre. Nej, men för det är inte en del egentligen av franchisebygget så. så. Om man tänker den här bilden. Den här känner ju alla igen. Ja, den som jag har fastnat. På min pocket där. Just det. Nej, men mm. jag, jag vill mena att framförallt filmaffischerna. Alltså den officiella grafiken. Mm. Som inte existerar på filmrullarna. Utan Nej. finns ute i mm. den mediala tryckvärlden. Ja. Precis, det ser väldigt bra ut. Men, men att det är även då, om vi tar den svenska uppsättningen som exempel. Så har man inte tappat det där det heller. Den hade kunnat se ut precis hur som helst. Mm. Men den ser också underbart ut. Mm. Mm. Ja. Och det är, man ska nog inte underskatta det där. Alltså filmaffischen för en i alla avseenden olika film som Jazz 3D. Den är ändå helt klart övertygande. Mm. Man, man vill ju hyra den här filmen. När man ser den i, i videobutiken. Tecknade ungdomar i badkläder. Och ja. alltså en extremt stor haj. Ja. Och det är den fina kontrasten som finns här i. Att det är de här ljusa färgerna. Skräckböcker är i regel svart och rött. Mm. Och alltså ska skrämmas på det sättet. Här är det här ljusblåa somriga vattnet. På vit bakgrund då. Mm. Och så hajen i röd text. Och så. Ja, ni fattar ju. Mm. Det finns en smakfull kontrast i den. Mm. Hur tar vi oss vidare härifrån nu då? Vi kan väl peka på den närmast arketypiska östkustsommaratmosfären sommaratmosfären. i framförallt den första filmen. Mm. Så finns den atmosfären fångad ens hälften så bra i en annan film? Nej, det blir lite fråga kanske om hönan och ägget där. Mm. Är det inte det här som är ägget. Ja. Det kan man inte säga. Det var inte det som jag syftade på. Att man var helt säker på som var ägget. Är... Du menar att, eh, att, nej. att vår, vår bild av hur det är att fira sommarlovet på östkusten i USA. Mm. Är färgad av den här filmen. Till helt överväldigande grad. Ja, precis. Ja, just det. Ja, men det. Det stämmer säkert. För jag menar, när du säger östkust atmosfär Det är ju det här. Men det är också en del i som gör att man känner att det är somrigt överhuvudtaget. Mm. Ja men. men det rör sig då om en typ av någorlunda oglamoröst semestermål. Mm. Det är inte Hawaii eller San Diego. Nej, men... Eller ens eh, Louisianas stränder. Utan det är de här, alltså där folk mest fiskar och kanske... Ja, Jobba i hamnen. Ja, men det känner man väl också på sätt och vis igen sig i, tänker jag. Mm. Alltså att amerikanska östkusten har vissa likheter med Sverige. Mm. Alltså, det, det finns det, något det, lite hemma. Ja, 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 men jag tänker att ja, det, det är så man badar. Mm. Att det inte är det här. Det är, det är inte de tropiska vattnen som, mm. som skrämmer. Utan det är de här igenkänningsbara. Svennevattnen. Mm. Men det tycker du är ganska varmt och skönt då? När man får se den. Är det den, eller vad lägger nej, men det, du i det? Nej, men vi börjar ju komma fram till att eh, de här filmerna innehåller någon sorts såhär, sommar och solstämning. Mm. Som är rätt så oemotståndlig. Mm. Och, vilket också gör dem till säsongsfilmer i hög grad. Mm. Det är klart man kan dra på den här på, på vintern och tänka att det ska bli gött att åka till Nantucket mm. nu och, och fira in semestern i en optimistjolle. Mm. Men det kanske är vanligt att man tittar på den här. I sommartid. Ungefär som att fredagen den var så bäst i sommartid. Mm. Mm. Och då är ju Hajen-franchisen egentligen. Som franchise mer somrig faktiskt. Mm. Om, då, om någon anledning skulle konkurreras däremellan. Mm. <hör> eh, men det här leder väl också in på tycker jag. En, en punkt som jag vill lyfta nu då. Och det är den här musiken som vi nämnde tidigare. Mm. Av John Williams. På vad sätt leder det in här på. Den här överdådiga östkustatmosfären. Mm. Den där somriga familje. Glada. Mm. Alltså musiken är, den är väl tilltagen egentligen. Mm. Och funkar ju bra i sina kontraster då. Men när det är som gladast och somrigast och badigast och allt. Mm. Man blir nästan liksom lite upprymd och fnissig för att det är så fruktansvärt. Alltså det är nästan tecknad filmmusik sådär i sina gladaste moment. Det är så alltså mycket 70 charter över hela uttrycket. Ja, ja verkligen. Mm, mm. Men när du säger musiken i Hajen, då tänker jag genast på... Det är det. är mm, ja. har hört. Nej. Jo, nej, men det, det är en del i det. Men mm. jag, jag reagerar ju på det nu när jag ser om detta. Att, uh, alltså det som finns på andra sidan. Det spännande och mörka och tuffa mm. i hajen. Så finns ju det här överdådigt glättiga och härliga. Mm. Som jag tycker kontrasterar det så. Eller jag tror att det, det, det förstärker ju det. det. Simpla, enkla. Alltså det, det här primitiva hajen-temat mm. blir förstärkt i. Detta. Mm. Jag vet inte om jag dratt den här anekdoten tidigare, men när jag gick och spelade elgitarr i TBVs verksamhet i sexan. Mm. Känner du igen det? Här? Ja, absolut. Ja, har, jag, har jag dratt det i podden? Jag tror det, men jag, jag kan inte riktigt minnas nej, e okay. hur, det, hur, det, hur det slutade. Ja, nej, men jag, då, då var det ju människor i olika grad av... Alltså Man hade kommit olika långt med sitt elitarie-spelande, helt enkelt. Mm. De flesta var ju någon typ av nybörjare. Mm. Eh, och sen så fanns det ju de som var helt, alltså verkligen helt obegåvade och, och chanslösa att, att lära sig ens det man skulle lära sig på kursen. Mm. Men så var det en kille som satt liksom och, och ja, verkligen inte fick fart på <laughs> sina gitarrackord riktigt. Det lät inte så bra. Och då gick gitarrläraren fram till honom eh, och sa Dö. Det är så här man spelar Hajen. Så bara dö, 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 mm. dö. Inte schysst. För att han tyckte att det lät som att han... Satt han tyckte nog ja, att han satt och födde oväsen utan mm. att åstadkomma någonting. Mm. Och, och ville liksom få tyst på honom. Men det var ju verkligen att ta i. Mm. Han såg ju helt trintet gjort ut mm. resten av lektionen. Jag minns... Ja, jag var ju tolv då. Men där fattar man verkligen att oj, oj, oj. Så där mm. kan man inte göra. Men fick du med någonting i din pedagogiska gärning längre fram sen? Nej, ja, men jag, alltså det, man ja, kan i... ju tänka sig ibland att det vore kul att trycka dit den där. Mm. Som är jobbig nu. Mm. Men eh, man vill inte såra folk inför andra på ett sätt som inte går att förlåta. Och, så, och som in, inte går att reparera heller. Men så lät det inte som att det där var någon som... Eller var, det, var, var han lite större då, eller? Det lät, ju mer som att, det lät som ett offer nu när det... Ja men det var nog ett offer. Men jag tror att han var kanske 10% förståndsangreppad. Ja. Äh, hjärtskärande verkligen. Ja. Om ni känner igen den här anekdoten så förlåt oss. Men det var ju lite grann på ämnet som vi pratade om. Hajenmusiken. Mm. Alltså hajenmusiken är då någon grad varmare än... Den arketypiska östkustsommar mm. Men också en del i. Mm. En, en faktor som förstärker den. Mm. Vi lyssnar ju och pratar mer om Hajen-musiken faktiskt i vårt avsnitt Soundtracks 70-tal. Det. det är första låten där vill jag minnas. Det var ju ett fruktansvärt lättköpt val. Ja. Det var inte originalt. Nej, men, men det, inte nej, men det måste... Nej. nej. Det vore ju Känns det fel att inte ha med den kanske. Då har du Exorcisten, Psycho och... Jaws. Mm. All filmmusik efter kan ju härledas ur dem i skräckfilmen. Mm. Mm. Så därför måste vi prata om den. Så. Vi kastade ju tidigare här lite dynga på Hajen 4. Mm. The Revenge. Mm. Vi kan ju upp en lite grann och, och nämna musiken Hajen 4 som lite överraskande bra. Mm. Den bygger på John Williams klassiska score. Mm. Och den har ju de här motiven som alla kan. Men den har också lite mer än så. Och Det är ju den av de här filmerna som ligger närmast det här pampiga 1989-90-soundet som vi mm. försvarar för. Mm. Som finns till exempel Sover med fienden eller någon med tystnar. Mm. Mm. Så Kudos till Hajen 4 där 1987. För musiken. Ja. Och så Credit John Williams då som har präglat musiken i alla filmer. Han, mm. alltså, han står väl som composer tror jag på alla filmer. Ja. Mer eller mindre. Jag, jag gissar att det var någon assistent i ja, honom som petade upp de där extra tonerna. Ja, exakt. Mm. Mm. Vi simmar in mot ljumma va? Nu mm. är det snart sådär så att det inte svalkar längre. Kom ihåg att du sa en gång när du varit och badat av sin mormor mm. i Bottnaryd, Svansjön. Mm. Vet, det svalkar inte. Nej. Men det gör det ju en svensk insjö. <laughs> oavsett hur mycket sommarlov det är. Inte Svansjön. <laughs> hur, hur, hur varmt ska det vara för att det inte ska svalka? Är det 37,5? Ja det är, det är <laughs> Nej, men jag, jag tycker att man, man säger väl så men det, det man menar är att man blir inte tillräckligt nedkyld. Nej. Men det har väl att göra med att det är 34 i luften också. Mm. Så är man i och så går man upp. Mm. Uh. Ja, men det, det, det är en liten sjö. Det kan bli riktigt skönt här på sommaren. Mm. Så är det. Men vad ska man komma dragen med här då? Nu är vi nästan framme. Mm. Säger du. Okej. Okay. Då säger jag så här, alltså sättet som framförallt den första filmen mm. har uppdaterat den klassiska hjälte mot monsterberättelsen. Mm. Till någon sorts naturvetenskapligt rimlig, sannolik och samtida version. Mm. Ska vi bryta ner den här? Ja, men hemskt bra. gärna. Ja. Vad vi vill du börja? Ja, men det, det klassiska hjälte versus motivet mm. Vad pratar vi om då liksom? Då skulle jag säga, alltså vi, vi kan ju börja i, i hajens närområde. Om mm. vi säger Ahab och den vita valen mm. i Moby Dick. Mm. Det, det är lite liknande grejer. Mm. Om vi går lite längre ifrån så kan vi säga, alltså en annan glad sjöfarare mm. som tog sig vatten över huvudet. <coughs> Odysseus och cyklopen. Mm. Eller varför inte Odysseus och och uh, Odysseus och Charybdis. Finns många som helst i äh, Odysséen. Ja. Äh. Ja. Vi kan gå lite längre fram i tiden. Eh, klassiska är på sätt från eh, fornengelsk tid, Beowulf och Grendel. Också hjältemonster. Mm. Eller i nästan vår egen livstid, Bröderna Lejonhjärta och Katla. Mm. Mm. Det är samma gamla. Och, och Hajen är också samma gamla. Fast med någon, alltså ett, ett mått av realism. Mm. Som ja. nästan ingen monsterberättelse före den har, har haft då. Ja, det var det vi var inne på lite grann. Mm. Känd som en 70-talsgrej. Mm. E faktiskt. Mm. E na den... Naturens var tillbaka helt enkelt. Mm. Och att jämföra dem med framförallt 50-talets Monströsa eller mm. rymdmodifierade insekter och varelser. Mm. Eller godjera mm. Och sådär. Så är det grizzlybjörnar och krokodiler och sniglar är det väl. Mm. Eller vad fan är maskar i square? Jag måste säga, det kom in rätt mycket sånt på 70-talet. Ja, alltså det, det finns ju precis mycket som helst. Vi har ju pratat om Willard tidigare. Mm. Det är en av de klassiska råttfilmerna. som mm. finns det Stephen Kings Night Shift. Muterade råttor. Just det. Liknande. Nightwing. Det är inne på. Eh, Fladdermöss. Livsfarliga. Grizzly. Björnar. The Pack. Vargar. Stephen Kings kujo, Hundar. Mm. Ja, men det, det, den, när jag såg den så tänkte jag ju på hajen. Då tänkte du på mig. Mm. Först ja, och mm. sen hajen. Mm. Den, den ordningen. Jo, men man kan väl kanske säga att Stephen King har sneglat på hajen. När han skrev kujo. Mm. Det kan inte han bekräfta, för han, han kommer inte ihåg att han har skrivit den. Nej. Han, han vet ju lika lite om den här romanen som, som du och jag vet. Mm. Det är inte ringa honom. Nej, men det är någonting med slutet där va? Han ångrar. Som han inte minns. Ja. Det är någonting han tror att han ångrar i alla fall. <laughs> jag vet. Du vet. Även <laughs> I, ja. i den här klassiska, mon alltså um. monster. Man kan mm. också dra ut det i rymden. Alien. Mm. Det är nästan att tur att den till rimligt. Det kan man säga. Ja. Tycker jag. Om ja, man är generös. Men för det är så som jag tolkar det du säger då, då. Då känner jag att. Vi pratar om en. Någon slags streamlining av väldigt, väldigt klassiskt berättande. Ja. Att det är det som är det positiva. Att man har tagit nio Alltså någon slags grundberättelse mm. av alltså, hjälten mot ondskan sådär. Ja, jag vet inte om enkelheten i sig är dygden här. Utan det är snarare uppdateringen. Ja. Hur ska man kunna berätta det här mycket angelägna igen. Mm. Utan att det blir, ja men, sagan om ringen av det. Mm. För det är den enkla vägen. Mm. Hajen är en mycket smartare berättelse. Mm. För den, den tar ju någonting som faktiskt eh, finns i verkligheten. Och som folk eventuellt... Är jag rädda för redan. Mm. Det, det, det har ju alla folk vid kusten varit i alla tider. Ja precis. Som de stora mm. fiskarna är, Det är inte bra. Nej. Sådär. Men sen så vet jag inte riktigt om jag är med på din eh, naturen slå tillbaka. För det är ju inte så att Alltså huvudpersonen i hajen. De gör ju ingenting för att hajen ska liksom, bli sur och komma upp ur, ur havet och, och hämnas. Nej ja, just det. Utan det är snarare att den är den här tomma dödliga instinkten. så liksom bara simmar omkring där ute. Ja just det. Och om man råkar vara i vägen så, så då får man sota för det. Men, men hajen bryr sig inte. Ja, jag, jag vet det. inte mycket Godzilla bryr sig heller. Nej men jag förstår. Mm. Jag, jag hörde en poäng. Jag baserar det på fyra naturligtvis. Mm. Att det är en vendetta. Nej jag skojar bara. Ja men där du är... kanske mer, Men det, där behöver man också gå, gå ifrån den här elegansen. Som finns i den antika. Mm. Jag älskar monstervärtesen. Det mm. där blir det något betydligt mm. Nej, Men skulle man, det, det finns ett spår av att naturen slår tillbaka i den här tydliga Quint mot hajen. Mm. Dynamiken i alla fall. Mm. Det är, ska man gissa vem, det kom, vem som kommer straffas hårdast så skulle man så. kanske säga Quint en bit in i filmen. Med hans eh, tuffa humör gentemot hajar generellt. Mm. Mm. Men visst. Eh, vad ska man säga istället då? För att, för att behålla och ändå få fram en poäng. Alltså det fanns en trend på 70-talet att lyfta in naturen som... Alltså den natur, typ naturliga naturen som hotet. Ja men naturmotiv. Ja. Som destruktivt mm. inslag i skräckberättande. Kan, man säga. Men kan vi slå fast att det på 70-talet fanns en trend av att djur... Alltså vanliga djur. Absolut. Ja. ja visst. Och eh, jag vet inte om man ska tala i termer av reaktioner, motreaktioner. Sådär, men, men det kanske att det var lite mer space och flum där runt Rosemarys baby-exorcisten. Mm. Och så blir det lite, lite roare, mm. lite mer realistiskt andra halvan av 70-talet. Mm. Efter hajen då eventuellt. Ja, exactly. det men tror jag man kan dra till med. Och där kommer ju också slasher-filmerna in lite grann. Alltså, halloween, fredagen den 13. Det, mm. det är ju mer eller mindre rimliga. Rättelser. Ja. Den har bara gjort om björnen till Jason egentligen. Ja. Alltså det är också den där skogsidioten. Mm. Mm. Eh, <kör> ja, nej men visst. Bra poäng. Mm. Fint, varmt vatten och allting. Ja, jag vet inte alltså. När, när du inte riktigt ville vara i i Svansjön för att inte vara svalkande. 24. Du kan ha 24 ungefär. Mm. Mm. 25 kanske. Varmare än 25. Det är ju mycket ovanligt i svenska vatten. Hur kan, hur, vad tror du att det var förra sommaren till exempel? Det var ju vansinnigt varmt länge i luften. Alltså det var ju också den här känslan. Men det svalnar av på natten. Ja. Alltså det, det, vi har ju inte... Ja. Nej, vi sitter här och <laughs> Meteorologer bara för Jag, jag, jag gillar inte att du hakar upp det på att jag säger att det inte svalkar. Nej, men jag tycker att ja. det var en sån rolig sägning. Uppenbarligen ja. så har ni, hade den ju någonting eftersom jag kom ihåg den så här. Mm. 25 år senare. -sitter liksom. Mm. Och jag förstår, jag förstår hur jag menar. För du vet, när du, I regel så badar du och sen så lever du på känslan av det badet. Mm. En viss period efter. Du blir mm. lite nedkyld. Du blir lite svalkad. Mm. Ibland blir du inte det. Mm. För att du hinner liksom inte byta om förrän du är varm igen. Mm. Och då har badet inte gjort sitt. Och då säger jag, det svalkar inte. Mm. Ska vi lyfta ut den sista sån. När det är så varmt. Och vi pratar om Hajen-franchisen. Mm. Så tycker jag det känns relevant att lyfta in den totala tryggheten som den här, framförallt då Hajen 1, ger. Mm. Precis vem som helst vill jag säga, men det vet jag inte. Men i alla fall, när som helst. Mm. Det finns några sådana filmer som man har i sitt liv, i alla fall jag. Mm. Alltså när du vill sluta leva för att du är så bakis till exempel. Mm. Sårbar, mm. skadeskjuten. Släng på Hajen så mår du lite bättre. Mm. Eller jag då. Vad finns det mer för jämförbara titlar? Jag kollar på Sagan ringen. I samma utsatta läge ibland. Mm. Det är också den här tryggheten. Mm. Vad har du någon sån? Ja, jag har kanske... Ja, men jag tänker att jag vill se Robocop och Rovdjuret. Mm. När jag är sådär förtvivlad. Mm. Inte Terminator. För det blir liksom för ledsamt. Ja men det är för känslomässigt ju. Ja. Jag tänker på det gemensamma för de filmerna vi pratar om nu. Det är ju det här tydliga enkla målet. Mm. Med det goda mot det onda. Mm. Det får inte vara för mycket däremellan tror jag. Nej ja, men Sagan om Ringen tror jag inte att jag skulle välja. Om jag ville ha någonting som var jättesnällt och helt känslomässigt ofarligt. För jag tror att de filmerna, jag har inte sett dem på jättelänge. Men de skulle nog kunna riva upp en massa sådär gymnasienostalgi och sådär. Mm -hmm. Året efter gymnasiet-jobbigheter. Ja, ja. Som man liksom inte vill vara med om ens i, i minnet igen. Nej. Sådär. Men eh, Robocop eller Rovdjuret. Och, och det är ju filmer som har det gemensamt. Då, då, det finns ingen känslomässig genklang överhuvudtaget. Nej, Under det. Under 95 minuter. Nej. Och sen man, har du det, det, det. Sätta hela känslolivet i flight mode. Och mm. ändå förstå allting. Och för varje gång du ser en film igen så suddar du ut det här tydliga minnet som du är rädd för. Mm. För det är också en faktor där att det är så pass bra filmer tycker jag då. Så att mm. i och med att jag ser dem så ofta så har jag inte det. Så alltså det blir ganska, på sätt och vis, befriat från nostalgi skulle man kunna säga kanske. Mm, mm, mm. Jag har sett dem så ofta så det, det kopplar dem bara till den tryggheten jag är ute efter just då. Mm. Och inte mm. gymnasiet eller första gången jag såg den eller något sånt där. Nej. Så kanske det är också, vet ja. jag inte. Jag har ju en tanke om varför den här totala tryggheten och trivseln infinner sig just med Hajen. Mm. Jag kan inte gå i god för att den här teorin funkar även på, på liknande filmer. Men, men just Hajen. Jag tänker att det är en av få skräckfilmer som är hundraprocentigt sanktionerad av vår föräldrageneration. Mm. Och, och som därför kommer med absolut minst mörker och skuld i egenskap av Skräckfilmer. Mm. Alltså du kan ta vilken annan skräckfilm som helst. But ta vad som helst. Slumpmässigt. Det. Det. Ja, men det. Det är alldeles för obehagligt. Det är små barn som far illa. Och mm. Varför ska den där clownen vara så elak för? Och mm. Mm. Liksom föräldrarna, vad, vad, vad finns de i den här berättelsen? Hajen har inget sånt. Nej. I hajen finns det en, en snäll pappa. En, ett djur som egentligen inte förstår att den gör Ont. Nej. Och det, det finns ju ingen som luvar någon annan. Och, där. och barnen, det är inga problem alls. Nej. De får vara med ja, men så är det ju. Men så, Och det tycker jag är intressant när du säger nu faktiskt. För att det finns ju. Det här. Scener både i boken och filmen då. Mm. Det här barnet som dör. Då får mm. man följa mamman efter det. Mm. Det är ju egentligen. Så den scenen, både i boken och filmen, ju jag föräldraförstärkningen som vi pratar om. Mm. Det, är ganska, det är ganska osentimentalt också i både boken och filmen tycker jag. Mm. De landar inte in på hur fruktansvärt hemskt det egentligen är. Mm. Eller? Jag vet inte. Ja, nu... just det. Du menar att det är en pojke som stryker med i början av filmen? Ja, ja och ja, när de visste det. att det fanns en Men han inte stängde av stranden i tid. Och... Mm, just det. Men, men, men det, det är ju inte en karaktär som man har Någon känslomässigt band till som tittare. Nej, men, nej exakt. Det men jag tänkte... Flyter igenom. Ja, precis. Och det, jag tror att det förstärker din poäng där. Att det är det som gör att den sanktioneras också. Mm. Men otroligt stark scen tycker jag när alla är i badet. Mm. Och det händer något som springer alla upp. Och så springer alla åt ett håll. Men så kommer den ensamma mamman mm. åt motsatt håll ner i vattnet. För hon är som inte har hittat sin mm. nära. Tjusig bildlösning. Mycket tjusig. Jag menar ja. att, att, att vi har ju pratat om tidigare här i varje Kanske att anledningen till att så många filmer från 70-talet fortfarande betraktas som helt oantastliga liksom superklassiker. Mm. Om vi säger Apocalypse Now eller The Shining eller att det, det kan hänga ihop med det, det finns någon sorts undermedveten sanktion från... Mm. Alltså, vår föräldrageneration. Mm. Alltså, de tycker fortfarande att det där är det bästa som har gjorts. Mm. Och, och då orkar inte vi omvärdera det än. Och att de vet vad det är de pratar om då. Mm. För det gör de inte. Det tror jag är mycket sådana föräldrar. Som som inte Nej, ha, ha ha och, ja, kan nej. går tio mm. fram och mm. Det har aldrig talat så om. Nej. Skit är det. Nej vi hålla lite på bad på Badreligion. De kan ha det. är ett tydligt minne. M och morsan skulle ifrågasätta det. Mm. Och, och ja, men det är bara sex och droger. Och, mm. ja, men det är väl mm. inget. Ja. Och sen så, men, men, för det var, men då läste hon liksom texterna. Ja. Och så, nej men det här var ju, det var ganska klokt Så hon mm. rättade sig själv där i, i och, och samma stund. Och att han, är väl... Historielärare tror jag. Ja, och professor i samhällsvetenskapen. Ja, ja. ja, vad han jobbar som, det, det flyttas fram varje gång man pratar om det. <laughs> <laughs> men, <Ja. laughs> två i ju... det bandet så här, mm. är liksom anställda vid ett universitet. Som mm. har sett mm. titel då. Skitsamma. De är ju helt oantastliga om man ska prata om, om goda förebilder i rockvärlden. Mm. Men också om man ska prata om föräldrars fördomar mot den kulturen som vi konsulerade. Men det fick hon rätta sig själv och det var ju bra. Då kanske man kan ta med sig det när man ska dissa annat. Mm. Du har en poäng i att det är sanktionerat och trevligt. Vi pratade någon gång om att skulle våra fäder, som inte har så mycket gemensamt i övrigt, mm. sätta sig ner och kolla på en film. Mm. Så är det en ganska stor sannolikhet att båda skulle trivas lika bra med Hajen. Om mm. man skulle kunna enas kring den. Och säga någonting om, om Hajar. Hajen eller Sista färden tror jag. Varför det? Det tror farsan aldrig kollar på. Alltså? Ja, men det, det är min pappas favoritfilm tror jag. Min pappas favoritfilm. Eller, är... han, han gillar egentligen bara scenen där den här innehavda pojken spelar banjo extremt snabbt. Det mm. tycker han är fullständigt guld Men Men tror du inte... Nej men samlagscenen, det funkar inte. Nej just det, det blir väldigt jobbig stämning. Farsans favorit är med tolv fördömda män tror jag. Okej. Okay. Såhär 70 krigsdramatik. Plikten överallt. Något sånt ja. Mm. Lämna fäderna nu. Jag tänkte just dra äh, fräckesen som äh, min pappa drog på min brors bröllop veckan. Istället för att ha tal. Vill du höra den? Ja, man kan inte ta den snart? Men jag tyckte, okay. att, jag tyckte mm. att vi var på väg till en att du skulle knyta ihop säcken väldigt snyggt. Med att, att, att den här filmen är sanktionerad av föräldragenerationen. Yeah. Och det kanske var en av de filmerna som faktiskt, det inte var så mycket sur kring att man helst inte skulle se när jag såg Nej. den. Och, och du var inne på det som i början av det här avsnittet att jag kände att jag bottnade i, kanske i den ja det, det kanske ligger också i det då, att det kanske var så. Ja, men jag, jag tror faktiskt att det ligger någonting i det. För, för jag tror inte att någon som var ung på 70-talet kan bortse från det helt grundläggande underhållningsvärde som den här filmen hade. Nej. Och fortfarande har. har ja. Alltså det vill man undra sina barn. Mm. Fast man kanske är själv lite för små. Mm. Hajen. Ja, men det är ändå, ja, alltså kulturkanon så här. Vad ska man uppleva mm, mm. som barn och ungdom? Ja, men hajen är en av de grejerna. Absolut. Ja. Ja. Där har vi något. Eh, det var den femtonde posten i manus. Ja, just det. Eh, vill du ha en, en bonusgrej? Alltså det absolut bästa med hela franchisen? Som transcenderar alla de här övriga? Ja, det vill jag höra. Ja. Att tönten i polisjacka dör redan under de första fem minuterna i fyran. Mm. Då, det var, alltså, det var, jag kände mig genuint lättad när jag började se den filmen. Mm. Jag har inte sett den sen jag var tio, Nej. Och så satt jag och kokade av, av hans idiotiska repliker. Mm. Och hela hans sätt att vara. Ja, men det, ja, ja det, han är sammanfattningsvis det absolut sämsta i hela 80-talets mm. Ungdomsfilmsskapande. Mm. Ja, men han lade inte så mycket pengar på att kasta rätt heller. Nej. Men det är ju snyggt. Det är en scen där innan han blir uppkäkad. Som mm. jag tycker är en av de absolut bäst skildrade i hela franchisen. Mm. Där vattnet skrämmer. Mm. Men då det, för då är det kallt och, och, och mörkt ute. Just så ska det. han ta bort någon sån här stock som ligger i vägen för vattnet. Som, som fiskebåtarna kommer in sen. Ja. Och det är så här upplyst från båten. Och så ligger det en stor Timmerstock där. Så Du vet när det lyser kanske en halv meter ner i vattnet. Det är så mm. ogästvänligt och otroligt mm. tycker jag. Det mörka nattvattnet. Som har inte, liksom, lamporna når inte ner riktigt. Ja men alltså den scenen är inte alls dum. Och jag undrar om inte jag har en så här minnesförvirring kring den här scenen. Ja. Och att jag har blandat ihop den. Alltså någonting med den scenen med någonting i. Fredagen den 13 i alla år. Mm. För visst har han en gul regnrock på sig? Ja, jag vill ja. Ja, Och så blir armen avsliten så att man ser det röda blodet på den gula sig. Mm. I mitt minne så har jag ett av liken som hittas av huvudpersonen i fredagen den 13. Mm. Gul regnrock på sig. Mm. Med blodfläckar på sig. Men något sånt lik finns inte va? Jag vet inte men det där är en klassiker vi byggde upp. Mycket kring när vi spelar in filmer med Dolly Garptows och sådär ju. Mm. Den gula regndrocken, det har jag fortfarande. Men Georgie har det i det. Just det. Och han blir av med armen nu, fast det är remaken nu då. Men jag har också starka känslor inför gula regndrockar i alla fall. Och, jag är och avslutna åsik... lemmar. Ja. ja. Men jag vet inte riktigt varför. Men det... varför skulle det inte det kunna vara något likt den trettonde franchisen? Nej, jag förstår inte varför man skulle ha en regnrock på sig i högsommarvärmen. Ja, just det. På Camp Blood. Kanske inte när man är anställd för att visa så mycket ljud som möjligt. det Nej, nej olagligt. just det. Den 11 juli kör vi ett quiz på Henriksberg i Göteborg. Mm. Och då kommer vi köra var femte hajen. Fråga alltså. Så har man lyssnat noga idag så får man nog lite hjälp där Ska jag tänka mig. Det finns ju då fem titlar i den här franchisen. Vi kör var femte fråga om Hajen. Mm. Så ifall ni vill ha så höga chanser möjligt på att lyckas där. Gå tillbaka och kika lite mer på de här grejerna. <laughs> jag tror du att spola tillbaka och lyssna en gång till på <laughs> avsnittet. Med den. Ja, det behöver ni inte göra. Men, men äh, grip tillfället an och, och njut av de här klassiska sommarskräckfilmerna då. Medan mm. tid ännu är. Den elfte i sjunde klockan sju. Och sen gör vi så att vi tar sommaruppehåll nu. Mm. Och kommer tillbaks med lite olika kalas. Någonstans augusti-september. Mm. Snarare september tror jag. Ja. Mm. Då firar med fyra år. Och eh, vi kommer fira en av våra favoritförfattare. Som firar tio år. Mm. På sätt och vis. Mm. Mm. Ni som är patrons ska vi efter bästa förmåga underhålla under sommaren, mm. såklart. Och vi kan i samband med att det här avsnittet eh, kommer ut locka med ett litet eh, bonusavsnitt på Patreon. Där eh, en Vajtema-lyssnare som händelsevis också är hyfsat framgångsrik musiker. Väljer ut fem stycken favoritskräckfilmer med sommarvibb som också har bra musik. Och det kommer då om eh, kanske lite drygt en vecka efter att det här släpps. Något sånt. Mm. Mm. Ja. Vi har nu druckit ur två stycken alkoholfria öl. Och måste lägga oss och vila. Mm. tror jag. Ja. Mm. Vi önskar er en riktigt glad sommar. Och så hoppas vi att vi hörs igen i september. Ska vi se så vi säga så? Så säger vi. Tack för vi oss. Mm. God natt. body mm -hmm. you